Varmt välkomna till Lunds universitets digitala bokmässa. Och här intill mig sitter Kerstin Bergman. Och du sitter här i egenskap just nu i alla fall, främst som deckarförfattare. Men du har ju många strängar på din lyra. Du är litteraturvetare, så vi har varit kollegor en gång i tiden. Deckarexpert och trädgårdsdesigner. Vill jag drista mig till att säga. Ja, jag jobbar med trädgård lite grann i alla fall. Ja. Och det märks ju i dina böcker också. Mm. Inte minst också på Oskuld och Oleander. Och den andra, Frihet med Gay. Så du har liksom växt med i dina titlar i den där. Mm. Med en gång. Mm. Så vi ska främst egentligen kanske prata om Frihet med Gay. Ja. Andra delen här som precis, den kom. Ja, nu 2 september, så precis. Den är jätteny. Ja, men vi kan ha med den första också, tänker jag, i samtalet. Och eftersom vi har varit kollegor och då såg jag dig som liksom, i din forskar-litteraturvetarroll, så blev jag så nyfiken på hur du liksom skiftade över till att börja skriva själv. Ja, det var väl inte riktigt självklart. Det är ju några år sedan jag var på universitetet nu och sedan dess så har jag jobbat som frilans och varit ute och föreläst mycket på bibliotek och sådär, jobbat som moderator. Skrivit deckarrecensioner, skrivit artiklar om deckare och så. Så jag har varit i den världen. Så att det, men jag har fortfarande skrivit om andras deckare. Så att det var väl lite, nästan lite överraskande för mig själv också när jag kom igång och började skriva skönlitterärt. För det har jag ju inte gjort förut på det sättet alls. Inte i smyg heller. Nej, jag skrev väl några sådär pinsamma dikter på 90-talet. Men sen dess har jag har aldrig skrivit prosa skönlitterärt. Nej. Så. Nej. Och det var ju också litet vågspel. Dels visste jag inte om jag skulle kunna, eller det är väl därför jag aldrig har gjort det, för att jag inte trodde att jag kunde det. Mm. Mm. Men det visade sig gå ganska bra när jag väl kom igång och skriva och sådär. Och då var ju det jätteroligt och det var ju något helt annat när man får hitta på allt man skriver. Och inte behöver rätta sig efter en massa fakta och andra har tyckt och tänkt. Nej, man slipper allt sånt. Jätteskönt. Men sen när det väl då hade blivit den första boken och jag hade liksom fått ett förlag som ville ge ut den och sådär, så kom ju den där lite ångesten att tänk nu om jag sabbar hela mitt varumärke som någon slags deckarexpert, vilket ju är vad jag försörjer mig på, om den här deckaren visar sig vara så dålig så att, så att den liksom blir sågad och alla säger ja, men kunde hon inte bättre, hon som borde vara expert och sådär. Så att det var ju väldigt nervöst. Så att där var det ju otroligt skönt när det började trilla in fina recensioner och den blev godkänd på något sätt. Sådär. Så att, du blev lite profet i ditt hemland på det sättet ju. Alltså skriva deckare och vara deckarexpert. Ja, det kanske man kan säga det. Men jag men tänker, det var... har det varit... För jag undervisar ju på författarskolan och sådär, så jag har ju också skiftat lite till skrivande, alltså litteratur som blir till istället för litteratur som finns. Men jag tänker, har det legat dig i fatet, känner du, alltså för din egen skrivprocess, att du kan så mycket, eller har det varit en tillgång? Jag tror att undermedvetet har det nog varit en jättestor tillgång. Däremot så har det väl inte påverkat mig så mycket när jag har skrivit, för att jag har inte tänkt sådär, ja men... nu måste jag göra så här, eller jag vet ju att alla författare brukar göra så här. Utan det här blev någonting helt annat när jag skrev själv. Liksom. Då var jag ganska frikopplad från den här forskarrollen eller expertrollen. Utan då var jag i min text där och då. Men kanske hade det nedlagt i dig på något sätt? Ja, men jag tror ju det också. Jag har ju skrivit det här, båda böckerna har jag skrivit väldigt organiskt. Jag har inte planerat och tänkt och liksom haft en struktur och en idé och en liksom klart för mig från början. Utan jag har börjat från början. Sidan ett och sen har jag skrivit. Och sen är det klart att jag har petat i detaljer i efterhand, men det har ändå blivit en struktur som har fungerat. Och det tror jag, jag har väldigt mycket att tacka för just det här att jag kan genren på något vis. Att jag har haft det i bakhuvudet hela tiden när jag har skrivit. Vad spännande, för jag hade som en fråga, för det sägs ju, nu får du som expert rätta mig om jag har fel, men det sägs, tror jag, om Agatha Christie att hon alltid började med slutet. Där Hercule Poirot, liksom, när han avslöjar, han går igenom bevisföringen och sådär. För att hon ville liksom ha det på plats. Så det var jag nyfiken på, för jag tänker, Nu är det här rika böcker, det finns mycket vackra landskapsskildringar och karaktäristik och det är spännande så, men det ska ju också vara
intrigdrivet, det ska ju finnas en gåta så. Mm. Men visste du då inte riktigt ens hur nej, den... Nej, oh, inte alls överhuvudtaget. Nej. Men just den typen, om man tittar på Agatha Christie så skriver hon ju en typ av pusselläckare där det verkligen ska vara så där, allt ska vara på. Så att det är nog väldigt svårt att skriva om man inte liksom tänker igenom konstruktionen lite i förväg på något just sätt. Just det, för det tänkte jag på att leta, det kallas ju för red herrings, det här är liksom falska ledtrådar. Ja, precis. Du har inte så mycket sånt, eller? Jo, jag har nog ganska, det finns de som till och med har sagt att jag har ovanligt många sådana. Jaha, okej, det är jag som är lite trög. Och det tror jag beror på just det där hur jag skriver, att jag petar in lite här och där och så får jag se vad jag gör med det sen. Och då blir det, sen gäller det ju att se till att man plockar upp det på rätt sätt då, men att det ändå finns många sidospår som jag inte riktigt, som inte är det som blir något sen. Ja, vad spännande. Och när jag skrev den första så var jag faktiskt lite osäker från början på om det verkligen skulle bli en deckare. Jag hoppades ju det eftersom det är min favoritgenre. Men det var inte förrän någon faktiskt dog som jag var säker på att det skulle bli en deckare på riktigt. Liksom. Ja, vad spännande. För nu känns det ju så givet att det är deckare. Och jag tänker också, du har ju Oskuld och Oleander, då tänker jag på Dorothy Sayers Oskuld och Genik. Men sen har vi ju också en blinkning till Maria Lang, eller hur? I Iris Bure och Puck Bure. Precis. Och sen hittar jag den senaste, du Mörkögda augustinatt. Mm. Har du någon liksom litterär, alltså jag vet att du kan fältet jätteväl, men har du en personlig favorit när du själv är författare och inte litteraturvetare som du på något sätt? När jag är i din roll och intervjuar författare så brukar de ofta säga att de skriver den där boken och själva vill läsa. Men när jag läser deckare så läser jag kanske helst de här som är lite mer blodiga och lite mer våldsamma. Det här blev ju något helt annat. Mina böcker är ganska stillsamma ändå på något sätt. Sen är det ju väldigt mycket inspiration från pusseldeckaren också. Och framförallt i den första skulle jag säga. Och jag har ju läst jättemycket Maria Lang till exempel. Jag tycker det märks på ett bra sätt. Och jag tyckte det var lite kul att peta in lite Maria Lang-titlar. Det finns några till i den andra där. Men den andra har jag också försökt att vara lite inspirerad av, den här barn- och ungdomsdeckaren. Det här lite äventyrskänslan. Den utspelar sig upp i Dalsland och de är i skogen och det är lite det här sommarlovsäventyrskänslan trots då att det finns ett brott och någonting som är som de liksom måste lösa. Ska vi höra lite hur det låter när du beskriver del två här? Jag tänkte, då kan jag läsa en liten bit när Iris Bure, då, huvudpersonen, hon har åkt upp till Dalsland, hennes kusins systerdotter har varit ute och paddlat med kompisar när de har försvunnit. Sen har de varit ute och letat då efter de här barnen. Och just i det här avsnittet så är hon ute och kör ut i skogen norr om en liten ort som heter Håbol. Det ösregnar, hon har stannat till för att liksom orientera sig lite. Jag tittar mig över axeln, blinkar och kör vidare. Inte för att det finns någon här som kan se om jag följer trafikreglerna eller inte. Men det finns en särskild trygghet i rutiner som är så inpräntade att de nästan fungerar som en del av muskelminnet. Här och där finns hål efter kärlen, nu som vattenfyllda fällor. Jag koncentrerar mig på att köra zigzag mellan pölarna och håller nästan på att missa avtagsvägen. Den ligger mitt i en kurva. Och på en stolpe har någon satt upp en välvd spegel för att kunna se eventuell trafik ute på vägen. Plötsligt minns jag ljus som reflekteras i en spegel. Hur vi stannar mopeden och gömmer oss så gott det går i några buskar. Hoppas att bilen inte ska köra in på den lilla avtagsvägen. Ingrid och jag, så nära att jag kan känna hennes puls slå medan vi försöker göra oss osynliga, blir ett med mossan och granarna. Det är en klar natt. Månljuset förvandlar grusvägen till en silverstrimma bara någon meter ifrån oss. Mopedens stänkskärm trycker mot benet, men jag vågar inte röra mig. Lyktorna som närmar sig spegeln tycks sakta in, men fortsätter till sist rakt fram. Reflektionen slår om från vitt till rött och blir allt mer avlägsen, för att snart uppslukas av dunklet. Jag minns hur vi båda börjar fnittra när spänningen släpper. Har svårt att sluta.
hur vi försöker vara tysta samtidigt som vi fullkomligt exploderar av skratt medan vi baxar upp mopeden på vägen igen. Vi tittar noga i spegeln innan vi svänger ut åt andra hållet, bort från minnet av de röda baklyktorna. Det skulle kunna vara samma spegel. Jag stannar bilen. Så vitt jag kan se är spegeln allt för ny för att ha suttit här hela tiden, men det är troligt att den någon gång har behövt bytas ut. Jag tittar på Google Maps igen. Men fortfarande syns varken vägar eller hus i närheten av den blå pluppen. Plötsligt blir det alldeles tyst. Jag tittar förvånat upp. Regnet har upphört och det är som hela världen ljusnar. Jag rycker till när en oväntad solstråle träffar spegeln och fullständigt bländar mig. Jag tar det som ett tecken, startar bilen igen och svänger in på den smala skogsvägen. Mittsträngen verkar faktiskt ha blivit klippt för inte allt för länge sedan. Däremot är växtligheten längs sidorna så tät att grenar här och var skrapar mot bilens sidor. Jag krypkör, kikar på trippmätaren. 100 meter, 300 meter, 500 meter. Vägen slingrar sig runt bergknallar och ner i svackor där det fortfarande står vatten på vägbanan. När mätaren slår om till 700 står ett gammalt överväxt bilvrak vid kanten av vägen och efter en skarp sväng öppnar sig en glänta i skogen. Då såg jag aldrig dagsljus, men det råder ingen tvekan om att det är samma ställe. Hela gläntan kantas av bilvrak, nu förmodligen ännu mer överväxta och sönderrostade än på den tiden. Det påminner om de där bilkyrkogårdarna som ska finnas någonstans i Värmland och Småland, som jag bara sett bilder av. Just här och nu, när allting är vått av regnet och glittrar i solen, ser ut som någon avancerad trädgårdsdesigner eller konstnär arbetat hårt för att åstadkomma det hela. I själva verket rör det sig antagligen om någon motorgalen surgubbe på 60- eller 70-talet. Mitt i gläntan ligger en liten stuga. Inte oväntat faluröd med vita knutar. Den ser betydligt mer välhållen ut än tomten. Bredvid stugan ligger ett litet garage med en tillbyggd carport som jag känner igen. Trots att det var relativt mörkt när jag senast var här, över 30 år tidigare. Det var där vi hittat mopeden, med nyckeln praktiskt placerad på en spik ovanför. Då, när vi stod där i skogsbrynet och diskuterade om vi skulle knacka på eller inte, framstod den bilvraksfyllda tomten som oändligt stor. Det lyste in i stugan och jag minns att vi var förvånade över att ingen hund skällde på oss redan. Vi bestämde oss för att smyga närmare och det var då vi till sist hamnade i carporten i jakt på en cykel, eller ändå heller två. Ingrid bestämde genast när hon hittade mopednycklarna att det var den vi skulle ha och så tyst som möjligt rullade vi ut den på den mörka gårdsplanen. Först när vi kommit runt kröken och inte längre var synliga från huset andades vi ut. Men vi vågade inte starta motorn förrän några hundra meter längre in i skogen. Och när vi plötsligt såg billyktorna i spegeln hade Ingrid tvärbromsat och närmast kastat mopeden in i skogen där vi legat och tryckt tills vi såg de röda baklyktorna försvinna i fjärran. Att jag hade bränt vaden på avgasröret när vi slängde oss av mopeden upptäckte jag först när vi var hemma igen. Jag antar att adrenalinet blockerade smärtan, men jag har fortfarande ett ärr på benet. Jag vänder bilen och stannar. Funderar på om jag ska våga knacka på den här gången eller bara låtsas som jag kört fel och åka min väg igen. Innan jag hinner ta något beslut ser jag i backspegeln hur dörren öppnas och en tjej som nog kan vara i 20-årsåldern kliver ut på gårdsplanen. Hon ser inte särskilt farlig ut, så jag tar mod till mig och kliver ur bilen. Mm. Där får vi alldeles snart sätta punkt, men det blir en väldigt fin cliffhanger, tänker jag. Mm. Det här stycket fångar ju väldigt mycket av stämningen, alltså att det finns ett förflutet med barndomsdalsland och ett nu, där det kanske inte är lika liksom, idylliskt längre. Mm, ja. Precis. Nej, men det finns ju någon parallell där mellan de här barnen som försvinner och något som har hänt. Just det. Iris och hennes kusin Ingrid då när de var i tonåren. Och vill man veta det, då får man ju läsa Friat med Gay, den andra delen om Iris Bure.
Tack så mycket, Kerstin. Ja, Kerstin tack. Bergman. Och tack för att ni har tittat på Lunds universitets digitala bokmässa.